här finns ingenting att få. När du kommer hit härnäst råkar du i lönskallet. Det är bäst för dig att trampa och gå på. Tramp, tramp, trampa och trampa. Och två. När du kommer hit härnäst åker du i lönskallet. Det är bäst för dig att trampa och gå på. Domar träffar dig snitt. Utan snöten är så lut. Varför går du här och dräller fattig fan? Inte domaren du sparv. Domaren sa det, vilken lär. Vill inte ha någon luffare i stan. Nej, klipp.